Då ska vi ta och börja med funktioner. Och det första vi ska göra är att jobba med funktioner och utnyttja uttryckssättet f av x. Så det blir lite repetition så att vi kommer ihåg hur det fungerar. Plus att vi ska förbereda inför nästa kapitel när vi ska börja på derivera det här. Och då har vi en uppgift här. Låt f av x vara lika med x kvadrat minus x och bestäm. Först och främst f av a plus 1 och sen då f av a plus h. Om vi tittar på texten så betyder den i princip att vi har här en funktion. F av x, det är samma sak som y. Så det första är y är lika med x kvadrat minus x. Men vi skriver f av x, alltså funktionen där x är den bokstav vi ändrar värdet på. Och då ser vi att här står ett x i parentesen, här står det a plus 1 i parentesen. Det vi faktiskt ska göra är att byta ut alla x:en i den här funktionen mot hela det här uttrycket. Så att vi gör så här, att vi skriver då a. F av a plus 1 är lika med, och så står det här, x i kvadrat. Då skriver vi istället för x, a plus 1. Så alltså det som står i parentesen, det är vårt x-värde som vi ska sätta in. Och så upphöjt till 2, minus. Och då står det till x, och då sätter vi in det här igen, a plus 1. Så vi har alltså bytt ut första x:et mot a plus 1, för det står i parentesen. Då får vi upphöjt till 2, minus a plus 1 igen. Och då får vi ta och snygga till de här lite grann. Utveckla den parentesen och sen förenkla. Så den första där är ju en kvadreringsregel, så vi får a upphöjt till 2, alltså första upphöjt till 2. Plus, eftersom det är plus där, 2 gånger 1 gånger a, det är 2a. Plus 1 i kvadrat. Då har vi alltså utvecklat den första. Sen har vi minus, och det är parentes, så då tänker vi på att vi byter alla tecken i parentesen. Så vi får minus a. Sen får vi minus och plus, minus 1 också. Vi fortsätter. A i kvadrat går inte att göra någonting åt. 2a är också 2a. 1 i kvadrat, minus a minus 1. Så där, då har vi allting så att vi kan på ett snyggt sätt förenkla det här. Och då ser vi att vi har två ettor, de tar ut varann. Vi har 2a där och ett a, och det blir kvar ett a. Så att vi har a upphöjt till 2, kvar av den. Den minus den blir a. 1 minus 1 är 0. Och där har vi då vårt uttryck. A i kvadrat plus a. Vi fortsätter med nästa då. F av a plus h. Det vi gör nu då är att vi byter ut x-värdena mot den här parentesen. A plus h. Båda två. Så det blir då a plus h i kvadrat minus a plus h. Första en kvadreringsregel kommer att följa precis samma mönster som där, fast istället för en etta så kommer vi få ett h då. Så då får vi först a i kvadrat i första. 2 gånger a gånger h plus 2ah. Och sen plus h i kvadrat. Sen får vi minus den där a. Och sen har vi då minus h också. Och när vi nu tittar på det här så upptäcker vi att här går det inte att förenkla något mer. För a i kvadrat finns det bara en sort av. 2ah, det finns bara en term med ah. Plus h kvadrat finns bara en h2. Minus a finns bara en term a. Och minus h finns bara en term h. Så där är vi klar i det här fallet. Och då är vi färdiga med det första exemplet.